Hallå där och välkommen tillbaka till Odla Tobak i Sverige. Det är den 13 april, det är 17 plusgrader ute. Jag har köpt 800 liter planteringsjord och en hiskelig mängd folköl. Det är nämligen dags för omskolning nummer 2. Vad säger ni om det här då? Det har vuxit på bra sedan förra avsnittet. Nästan lite för bra faktiskt. Jag hade gärna gett dem en vecka till innan omskolning 2. För nu har de ju nästan vuxit ur sina pluggbrätten. Att odla tobak handlar ju väldigt mycket om timing. Man vill plantera ut på friland i perfekt tid. Alltså precis efter den sista frosten. Risken med att plantera om idag, alltså så här tidigt 13 april, det är att de hinner växa ur sina krukor innan den sista frosten kommer. Alltså innan jag hinner få ut dem på friland. Och det känns väl inte optimalt. Jag vet inte, jag kanske målar fan på väggen, men jag hade gärna väntat en vecka till faktiskt. Dessutom har jag nog inte plats för 500 krukor inne i huset. Eller ja, det blir väl jobbigt att leva med 500 krukor kanske. Det får plats, men det blir drygt. Så jag måste ju ut med dem i växthuset. Så jag är lite orolig att det kommer en köldknäpp nu den kommande veckan och tar kål på alla plantor. Tobak klarar ju inte minusgrader. Så det skulle ju vara väldigt hemskt om alla 500 dör av frosten här om en vecka. Men det är som det är. Jag måste skola om idag. De har ju blivit för stora för pluggbrätten nu. Så att det är inget att göra. Kanske att jag spar de här allra minsta som finns här under någonstans. Så att de får vara kvar i pluggbrättet en vecka till. Ja. Och liksom typ gallrar ur lite eller vad man ska säga. Eller ganska mycket. Jag kommer försöka plantera om det mesta idag. Krukan jag har valt är 13 cm invändigt. Och jag hoppas den räcker ända fram till utplantering nu då. Det hade varit synd om de växer ur. Så vi får se hur det går där. Ja just det. Sen ska vi även testa och plantera några av de här plantorna i min egen kompostjord. Alltså jorden från min kompost. Och funkar det, då ska jag nog bara plantera i min egen jord nästa år. För då sparar man massa pengar. Behöver man inte köpa jord. Det är ju perfekt. Så det blir lite spännande att följa. Antingen dör alla plantor. Nu ska jag bara göra kanske 5-6 plantor som ett experiment. Så att jag har ju många. Så att jag har råd med det. Men ja, vi får se. Antingen dör allt. Eller så växer det svinbra. Eller så kanske det är exakt lika bra som köpjorden. Vi får se. Spännande är det i alla fall. Nu kör vi. Jajamän. Kruka. Planteringsjord. Då fyller man bara upp den. Så. Så. Sen gör man ett hål i mitten så. Sen väljer jag ut någon som är... Ja. Och det är ju lite pill med det här också. Så. Ja just det glömde jag säga också. Jag tror att det var ungefär 5 stycken av de små plantorna som inte klarar sig. Så då var det bra att jag hade sparat groddarna. För att då var det ju bara att byta ut dem. Så jag höll koll
Så det var endast 5 stycken av 504, eller vad det nu är, som inte klarar sig. Men då är det bra att spara groddarna, så kan man ju bara byta ut dem. Så då använder man alla celler i pluggbrättet. Sådär. Då är det bara 503 stycken kvar. Kör på! Jag såg det på den förra att det gick rötterna av. Jag fick inte ur hela, men och det kan ju kännas jättetråkigt, men de klarar sig faktiskt. De är inte så känsliga. Så där, nu skulle jag ju egentligen kunna spara den så här till nästa helg kanske. Men man ska göra det. Jag gör nog det. Jag sparar 2 stycken per cell. Så får de en vecka till på sig. Vi gör så. Eller per pluggbrätte. 2 stycken per pluggbrätte. Oj. Det gick ett litet blad av. Men som sagt, det gör inget. De klarar sig. Ja, här har vi då kompostjorden. Och lite stora kvistar och skit med, men vi tar det för vad det är. Jag vill se om det är någon mask och grejer i det här också. Ja, det visar sig. Den kan vi ta bort. Ja, den här komposten hade nog behövt 1 år till, tror jag. Men kul att experimentera lite. Ställer vi de här åt sidan så att jag har koll. Så där. Jag tror jag nöjer mig med 3. Egen jord. Det var inte så, den är liksom, det är så mycket kvistar och skit fortfarande, så att den har väl inte förmultnat riktigt så mycket än. Men vi får se. Jag kör på 3 stycken så får vi se vad som händer. Ja, nu har jag att göra hela dagen. Så jag kommer stänga av kameran och köra på med det här. Sen ska det här ut i växthuset. Ja, ses snart. Ja, så här ser det ut nu då. Tobaken håller bokstavligen på att växa mig ur huset. Och så här kan man ju inte ha det. Jag måste ut i växthuset. Jag har gjort så att jag sparade de som är små liksom. Så får de sitta kvar i pluggbrättet någon vecka till. Det ska nog gå bra.
Ja. Då drar vi ut i växthuset. Ja, så här ser det ut här. Lite gräslök. En katt. Har stått orört sen i höstas. Så att jag lär nog till att städa upp här lite först. Okej. Nu blir det så här. Jag gör en liten backup. Ifall det skulle bli dyngkallt nu då. En värmefläkt. Som är kopplad till en termostat. Så, just nu är det 16,2 här. Och prognosen säger att det ska bli minusgrader i natt. Så jag väntar med att ställa ut tobaken tills imorgon. För sen kan jag inte se att det är några minusgrader mer. Men den här kan ju stå så bara för säkerhets skull. Och den här, den slår på sig om den går ner under 5 grader. Och sen stänger den av sig om den går, när den går upp till 16. Ja! Då går vi in och sover. Sen ställer vi ut tobaken imorgon. Ja, då var de på plats. Jag tror att det är ungefär 400 plantor ute i växthuset nu då. Sen har vi ju 100 stycken till som står kvar i pluggbrättet som jag tänkte plantera om nästa helg. Ja, så nu är det bara att hålla tummarna för att det inte blir för kallt. Och för att de här inte växer ur sina krukor för fort. För nu ska de ju stå här i en månad minst. Så steget efter det här, det blir ju ut på åkern då, helt enkelt. Ja, jag var ute klockan 5 i morse och kollade läget för den här. Och den gick ju för fullt. För det kröp ju ner under 5 grader här inne. Så att den gick några timmar, misstänker jag. Men bara så för att säkerställa så att inte det går ner under nollan här inne då. Jajamän! Vi ses om en månad ungefär då. Hej då!